Jeanette Olsson, projektledare i Vuxenskolan Örebro län. Utveckling från dag ett, ni vet det här som finansieras av Asyl, Migration och Integrationsfonden. I projektet har vi också samarbetat med en pilotkommun. Det är Laxå som har varit den kommun som vi har jobbat med. Och där har vi haft en följeforskare som har följt med och utvärderat det arbetet. Och det som är unikt med Laxå, så fantastiskt, är att de har en samordningsgrupp där man har samlat dels myndighetsaktörer från Migrationsverket, från Arbetsförmedlingen, men också från ideell sektor. Där kan man sitta och titta tillsammans på vad är det som har hänt, hur ser behovet ut, kan vi lösa det praktiskt för någon. Allt från individnivån där någon säger att nu har jag träffat en tjej som vill ta körkort. Jag har börjat övningsköra med henne, säger någon i någon ideell förening. Och det går att lösa. Eller till att Migrationsverket säger att vi har lediga lägenheter. Känner ni till någon familj som skulle behöva flytta? Hur ser behoven ut? Man löser det väldigt enkelt, man löser det på plats.